Så ja. Så ja. Härligt! Bra Camilla! Stark! Grymt Linnea! Bra Mona! Kolla! Så där ja, bra Lena, du är grym! Så ja, gjorde Tommy! Härligt! Går det bra Barbro? Bra! Går det bra Lena? Härligt! Så ja! Bra jobbat, kom igen! Så ja, en till! Ja, nästa station! Bra! Lena. Bra Mona. Bra Linnea. Bra Ronny. Stark Camilla, stark. Bra Linda. Bra Vivian, du är grym. Kom igen. Fram upp! Försiktig med stenen! Se er för! Akta stenen bara! Kom igen! Så ja! Färdiga! Kör! Glöm inte spänn magen! Så ja! Så ja! Bra gänget! Härligt! Så ja, kom igen, kom igen. Det måste vara ett led. Ni måste samarbeta. Grym bra jobbat, kom igen. Kom igen. Kör. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Känns det bra? Ja. Bra Simon! Bra fart! Bra Simona, Simona tänkte jag säga. Simon, kör! Lena! Vivian! Barbro! Linnea! Ronny! Linda! Camilla! Zigzag, zigzag! Försiktig! Barbro!
Kom igen gänget! Linnea. Ronny. Ronny. Linda. Camilla. Tommy. Spring! Börja alla röra på sig nu! Fram, fram! Nästa! Vivian! Kom igen, kom igen, kom igen! Barbro! Linnea! Hallå gänget, är ni trötta eller? Nej! Vad är det ni säger? Nej! Är ni trötta? Nej! Ni ska få nästa gång, vänta ni bara.